Det är klart att man undrar vem man ska bli. Det går inte att vara bäst på allt, men man får hitta sin grej. Vi har ju testat en massa olika grejer, men jag är så dålig på det mesta. Ibland måste det gå lite dåligt för att det ska gå riktigt bra sen.